Jag har gjort en... Som är står det här. Varför glömmer jag vad det heter? Ja, nu är det mest här. Men snygg va? Pappa skulle tänka här. Jag vet inte vad jag ska sätta någon sallad på så där blir det sallad. Men det är inte bra. Gott. Nu ska den få vara typ 2 dagar. Det enda. Och jag har räkor kvar. Smörgåstårta. Gud vad bra. Hangover. Ha. Snö här ute. Skit tråkigt. Det har varit typ plus 11 här. Hur länge som helst. Det har varit jättebra. Sen börjar bajsvädret komma tillbaka. Så. Hör du snö? Igen. Där kom traumen. Jag missade den precis. Här bor jag. Eller ja, på andra sidan. Så är det.